Ja, jag var tillbaka här igen. Ja, jag kan inte låta bli, alltså det är så fantastiskt att vara här, alltså. Så jag tog en liten extra picknick hit. Det är vi då. Där vi var förut. Det känns bra. Så nu ska jag bara dricka med kaffe, så syns vi snart igen. Tillgångligt. Ja, som sagt, jag har kommit hit. Det där med min lilla mörk kaffe. Skål och välkomna. Det smakar fantastiskt gott. Alltså vilket ställe, vilket reservat. Så ofta man är här, men jag känner att ett besök till denna fredag, det är bara så fantastiskt. Ja, förstår vad det är. Så lite, men det är som det är. Lite vindar, vad gör det? Ja, här är faktiskt värt ett besök här. Det är härligt. Och vi går på andra bra ställen också. Plustalleren är som så upplagt. Ja, jag ska in här sen. Men nu när ni ser det så finns det här. Så här sen eftermiddagen så var faktiskt värt den utflykten. Det var en resa. Ja, vad som händer imorgon är en annan sak. Men idag var en toppen dag, alltså. Så tills vi hörs, ha det en av varann. Hej då.